inte rädd, inte ett dugg. Häng på som partner i en häftig bok. Sånt här kan inte hända, det måste vara någon slags inbildning. Diggan shake, rulla runt, ja du vill. Inget fake, inget strunt, jag finns till. Ja men gratulera mig då nu jag ber. Hur kan du vara rädd för sånt som inte sker?